Men den här veckan så ska vi avsluta säsongen, tror jag. Jag ska börja med att köra upp den här. Eftersom det var så kallt i natt så har backen frusit. Vi har problem. Det var så lerigt här. Den här L19 har varit på väg ner i ån för att det var så lerigt. Den har åkt baklänges ner från den där backen för att det var så lerigt. Och det är ett problem. Men nu har det varit en lite minusnatt. Och innan det tinar av här så ska vi testa att köra upp den. I blockfruset. Den här kurvan har ju fått mycket stryk alltså. Eller i sommar, höst. Då är här då som sämst. Men nackdelen, det som är lite olustigt med det här, det är att det lutar utåt. Och sen lutar det jättemycket utåt. Otroligt mycket utåt. Så, och det här var ju ett dumt projekt från början att köra ner den här gigantiska traktorn på. Ja, då får den stå här en kvart. Men jag gör någonting med den här. Så ser man, det finns någon iskrap här. Sitter Amanda? Jag tror att det här kommer bli sjukt ospännande, men vi filmar i alla fall så får vi se. Det, att få upp traktorn gick bra, men det hände. Den här fönstret stod lite öppet. Och den här bågen ska egentligen styra fönstret mot den här rullen. Men någon av dem måste ha fått en, jag vet inte vad, jag vet, någonting har hänt. Så där, rutan. Rutan höll, det var ju faktiskt sjukt. Så vi kanske kan banka till den där. Förlåt pappa. Det är pappas traktor. Ja, men här står jag med svindåligt ljud. Jag har två slangar på en fläkt. Men i alla fall så förklarar jag att vi har morötter som sorteras ut när vi svettar. Som vi vill sälja som hästmorötter i 10 kilos nätsäckar. Men vi har bara en tratt för att fylla nätsäckar som passar till stora säckar. Så de små passar inte. Då kommer vi på att man kan göra med den här hinken som jag håller i näven. Det vanligaste sättet att göra det här, det är att trassla ner varenda morot i en nätsäck som är en massa hål, eftersom det heter nätsäck. Så fastnar spetsarna på morötterna och det är jättejobbigt. Så att, då testar vi att skära sönder en hink och se om det här var en bra idé. Det var det. Bra. Nu ska vi jämföra det där med att ta bort säcken, bara sista lökarna. Ta bort tratten menar jag, förlåt. Här tänkte jag på att jag prövar våran kärlek, men Amanda stod ut för mig som vanligt och visade hur jobbigt det är att stoppa ner lök i en nätsäck utan den här fantastiska hinktratten. Det är lite speciellt ändå. Solo, skörda och rödbete. Fördelen är att det är bara jag som gör det, så det är, ja, lugnt och skönt. Nej då, du vet det, men det är ju nackdelen är att det är för mycket jord i lådan och det är svårt att ställa in saker när man inte har ögon överallt. Men det går ändå bra. Det här är bonus helt och hållet. De här rödbetorna har vi nästan gett upp på. Men det är nog ett par hundra kilo. Och då är det värt någon timmes arbete. Så att jag kör på här nu ikväll. Vi får se om bandet vi startade hade fastnat.
remmarna slirar. Det är några ödesdigra tankar. Det här går ganska bra. Nu har det här hjulet sitter med en bult uppifrån och den bulten har gängat ur. Här. Nu ska jag få tillbaka den. Arbetena klara. Det var en halv låda och det var jag nöjd med, för det här var inga konstigheter alls att köra upp. Lite orensat, mycket jord, men nu är det uppe i alla fall, så det är bra. Nu ska jag skära ner vitkålen. Jag har gjort ett par rader, det var en låda, så det kommer bli ungefär 5 lådor. Så närmare 1,5 ton vitkål här. Och sen är det kanske lika mycket till, minst. Så det är lite lådbrist, men hade vi visste ju faktiskt om. Det är bara att vi inte har brytt oss om det. Ja. Så då hugger vi. Ska man vara ärlig så skulle det här nog varit skördat för någon vecka sedan. Men! Ja, på med handskarna. Ja, den här vitkålen är... Ja, spelar ingen roll vilken omgång det är. Vi har i alla fall skördat tidigare här. Under hösten. Och då har vi plockat vissa vikter, typ 1,2-1,4 kilos huvuden. Så att det är väldigt luckigt vart huvudena är just nu. Så jag går och plockar igen allt. Men då får man hoppa emellan tuvorna och raderna. Så det är svårt att hålla något snyggt system. Här ska vi skörda svartkål. Då slutskördar vi den. Den kan vi plocka blad av hela säsongen och göra buketter. Eller knippen. Men här hugger vi hela toppen av den. Går enkelt och snabbt. Ganska kul att hugga till så här. Jag stoppade stativet i munnen och sen flåsade jag rakt in i kameran. Så att jag tänker inte låta något så mycket ljud vara kvar här. För att det låter som att jag har syrebrist. Och det är inte så kul att lyssna på syrebrist. Så att jag tänker jag får höra på min förkylda röst istället. När jag babblar på och fyller tomrummet. Den här är alltså svartkål, palmkål, den bästa kålen, nej jag vet inte. Men den är i alla fall väldigt trevlig och det var kul att skörda så här snabbt. Här kommer Amanda med ett lass blomkål som vi skördar. Här blåser alldeles för mycket för att höra, men vi pratar om att blomkålen är så mycket mindre känslig så här sent på hösten. Den blir mycket stabilare. Den är ganska svårodlad annars. Den blir lätt gul och den får sol på sig och den blir... den har mycket saker för sig helt enkelt. Men så här sent på hösten, då är den väldigt fin. Den växer lite långsamt den här säsongen. Har våran planering inte riktigt stämt med vädret. Men de är jättefina. Så det är kul att skörda när det är fint. Och vi hugger på så här bara. Nu räknar vi med att det inte växer något mer. Just kanske... Nej, det gör vi inte. Så vi skördar allt. Till och med att den här små golfbollar. Så också väldigt goda. Så, det var allt. Ha det bra. Hej, tack, hej.